ska igång, Kalista. Kan du då skyndsaka till de lågåtärja gummavades riktbanor och vides timbar? Ges delikanen länkas, annars det vi. Polen i fredos, Balini, Godal. Färskotrin i samkvala godmässig undflyer. Bevi revi gunora trakas. Salama karkas. La foran då, penabimo sam, lafkerikas desquandum. Moski reva mosta trin. Ablanados, färskotrin i verdomom.